Dan was jij Lucas Fuira King James Gamla, Valsignaya. And Jesus answered him, saying, It is written that man shall not live by bread alone, but by every word of God. Stendur bara point fram í textunum. Lukas 4:4 fyrir King James. Jesus svaraði honum síandi, skriva stendur at maður skal ikki lifa av breiði eina, men av hverjum orði Guds. Gamla danska. Mennesket lever ikki alene af brød, men av verst Guds ord. Til den 17. heltina versina, så her stendur alt vi, men av verst Guds ord. Men av hverjum orði Guds. Til það som manglar ikki hinnum báum. Lukas 4:4. Tja Luther. Der Mensch lebt nicht allein vom Brot, sondern von einem jeglichen Wort Gottes. Heldur av hverjum orði Guds. Ja. Dal. Menneska lever ikke brei øyne. Punktum. Viktor. Människan lever inte bra, lever inte bästa bra. Punktum. Helt när versen manglar. Där finner jag mig sjuk. Jag ska lägga allt Guds ord. Till akkurat det som versen säger. Människan lever inte bra i öjna. Men det är allt att ha sig åpenbart att göra. Det är allt att inte leva kvar i Guds ord. Det är bläka helt när väck. Det är allt att få sig en breppbyte stäng för det. Kött på. Nei, jeg skal leve av Guds ord. Og ikke vidt her. Jeg rar ikke her til å gjøre det samme. Skal du det? Og lese Guds ord av føreskolen. Så er det føreskolen King James. Og ikke annet.